Ulla Lindqvist, vad har du funnit mest intressant på konferensen när det gäller psoriasis artrit? Du är ju reumatolog. Ja, okej. Bara kort, jag har i morse lyssnat på ett intressant föredrag som egentligen handlade om psoriasis, patienter som behandlas under graviditet. Och det tyckte jag var intressant, att det kommer mera data där. Det är mera case report, men det kommer data. Men sen så vill jag lyfta fram det som jag också lyfter fram i mitt föredrag idag, som handlar om den långa tid som patienterna får vänta innan de kommer till reumatolog eller dermatolog, men framförallt reumatolog. Alltså det kan ta upp till 6 år från första ledsymptomen och till de kommer till oss för bedömning. Det kan hända så att de bedöms och återremitteras till primärvården, men de får ändå en viss information och en viss känsla av vad är det för typ av sjukdom de har och hur ska vi se på det över tid. Och det blir en trygghet för patienterna, men samtidigt så ger man tillbaka ett ansvar till patienterna så att de kan ta det och gå till sin allmänläkare eller gå till sin husläkare, men också veta att det finns en möjlighet att komma tillbaka till oss om sjukdomen förändrar ansikte. Och det är det som är viktigt. Föreläsaren som pratade också, vem ser ansvar när det gäller samsjukligheten? Reumatologen eller dermatologen, vad säger du om det? Ja, men han var klok, för att han sa att dermatologen och reumatologen ska liksom vara en första porten som patienterna möter och som ska visa egentligen vilken väg de ska gå, vilken dörr ska man öppna och också bereda möjlighet för patienterna. Har de högt blodtryck, hur man ska gå tillväga? Men sen så är det ju många gånger så att det är allmänpraktiserande läkare, alltså husläkaren, som ska ta hand om patienten fortsättningsvis när det gäller den sjukligheten, hjärta-kärlsjukdom. Är det allvarligare former, en remiss till kardiolog eller en gastroenterolog. Vi har hört mycket om Crohns sjukdom och där är väldigt viktigt att patienterna får rätt remisser. Men vi måste liksom upptäcka det och vara dörröppnarna. Ja, okej. Okay. Tack snälla.